Välkommen Tito Beltran! Ska du berätta för publiken vad vi ska framföra? Ja, jag tänkte framföra en av de svåraste sånger som finns för en operasångare. Som är skriven faktiskt av en popsångare från Italien. Och det skrev han för speciellt för Pavarotti. För då var han kungen av höga scen. Och du vet Robert att... Kan du sjunga en höga scen? Nej, men det är lätt att spela. Inga problem, hur många du vill. Vad säger jag till? Maestro, prego. Qui dove il mare luccica e tira forte il vento sulla vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. E voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai, è una catena ormai, e scioglio le sangue di al mare, penso alle notti là in America, ma erano solo le lampare e la bianca scia ad un'elica. Senti il dolore della musica, si alzò dal piano forte, ma quando vide la luna uscire da una nuvola mi sembrò più dolce anche la morte. Guardo negli occhi la ragazza, quegli occhi verdi come il mare. Poi d'improvviso uscì una lacrima e mi chiedete di affogare. Diventa tutto piccolo, anche la notte là in America. Ti volti e vedi la tua vita come la scia ad un'elica. Ma sì, la vita che finisce, ma lui non ci pensò poi tanto. Anzi, si sentiva già felice, ricominciò il suo canto. Yeah.
Ja, vilket pianospel. Tack ska ni ha. Tack, tack. Och Tito, kom tillbaka. Visst kan vi hinna slänga in en liten till med Tito? Ja, visst. Vi ska veta att de här 15 åren gett oss en mycket omfattande repertoar. Det finns ett stycke som jag tycker är helt underbart när vi spelar tillsammans. Det på italienska? Italienska. Torna Sorrento.